Handbolls-VM är slut. Här i Sydsvenskans lov på Malmö Arena gjorde vi över 3 timmar webb-tv under handbolls-VM. Gästerna avlöste varandra hos handbollstränaren Johan Zanotti och sportjournalisten Heidi Silvander. Totalt blev det 11 program med Silvander och Zanotti. Det känns tomt och lite vemodigt att det är över, men samtidigt har det varit en jättespännande resa med många trevliga gäster och kul att jobba med Zanotti framförallt. Du, det här måste vi ju fortsätta med. Absolut, det känns som det här är bara början. Vi har ju MFF, vi har Redox här i Malmö. Alltså det här, nej, men nu kör vi. Finns det sådana? Hejsan och välkomna till andra delen av Försby med Silvander Zanotti. Kan vi göra det? Får jag göra om det här? Ja. Det är så galet. If you need me, call me. No matter where you are. Hejsan och välkomna till femte delen av Försby. Vänta. Ingen tur på det. Just call my name. Det gick ju bra, det är fantastiskt. Det är som Skavlan precis. Eller hur? Hejsan och välkomna till sjunde delen av Förspel. Idag har vi... Nej, fy fan, jag gör allt fel. Så är det varje gång. Det är så. Ja, tycker jag är helt chockad att du är så fin så här tidigt. Nej, det gör inte. Jag bara fejkar. Eller hur? Ja, det var fejkar. Han kan bli mycket pilar av oss.